slow column då. Nej. Han vill inte ta hoppet. Aha. Eller jo. Oops. Skitvatten. Så, jag lever. Han förvirrade mig stenåt där, alltså. Fattar inte varför han skulle hoppa över om jag ändå skulle ta dem. Nej. Jag visste inte att en wall... Eller just det, han satte den nedanför. Det var inte... Jag tänkte först att han satte den uppe. Det hade varit rätt fräckt om man kunde. Ja. Det tycker jag borde vara tillåtet i med att Hård har en så jävla enkel start på den här instansen. Mm, jämförelse. What the fuck är det för hopp? Ja. Glöm inte att interrupta den här dungeonen. Mm. Är det någon av de här som behöver? Nej. Nej. Hashtag delete. Jävlar vad purification. Oh, jag höll på att springa ner. Du var så imponerad. Purification! Oh, whoops! Ja. Kan ha råkat klicka att jag skulle gå åt sidan. Get fucking ja, deleted! Jag såg det där med Netflix. Det var bara liksom, whoops, där försvann han. Båda två! Båda, nej, skoja. Nej, det var båda två, bara försvann. Alltså kolla, 1,69 mille i DPS gjorde det. Ja, jag ser, åh herre jävlar alltså. Nerf mages for fuck's sake. Interrupter den här wave 25. Ja, jag håller koll. Did I do right, daddy? No. No. Where's your DPS? Jag ska interrupta, jag ska interrupta. Glömmer bort DPS. Ja, du vet. Men vi kan inte göra två saker samtidigt. Precis. That's not cool, man! I'm okay. Hi. Scared the fucking shit out of me, man! Du, har du sett ändringarna för Enhancement Shaman? Nej. De ska ta bort Rockbiter och maximum Maelstrom weapon stacks have increased from 5 to 10. Det är, jag funderar nästan på att rerolla Shaman nu. För jag älskade Shaman i Cataclysm. Och det var så jävla grym rotationer. Och med 10 stacks då kommer man göra insane burst liksom. Alltså jag menar verkligen på gränsen till insane. Alltså fattar du, alltså den här Shadowlands kommer vi på. Vad händer med vår DPS? Alla tanks som förlorar Twilight Devastation. Alla stats som försvinner.
Ah, varje gång jag kastar trappen så pullar han. Ja, men det, jag fick bomben. Bomben gick in i trappen sen. Nu var han fri. Inte för att göra... Åh! Oh! Iron hooken, 622 000! Ja, den är dum i huvudet. Satan vad den gjorde ont. Det är också sådana abilities som inte ens visar sig att den händer. Utan plötsligt bara sker den. Ja, då borde den inte göra så mycket skada tycker jag. Ja, men det är ju bolsteringen. Den gör ju inte så mycket damage egentligen. Oh shit! Jaha, han pullade bossen. Ja. Finns ingenting att göra här. Ja, precis som du ska reset i. Din jävla slåfall! Jag bara, vänta, vad fan är det som händer liksom? Aj, jag kom på kapitalen. Ah, den boost för Warlocken. Han är 4-5-3. I don't really care. Alltså, vi bara den blir gjort så är jag nöjd. Jag skiter i vilket. Men denna borde vi kunna ta på tiden då. Alltså tanken är bra, healen är bra. Det är ju Warlocker som gör lite damage. That's it. Jag vill inte. Sluta. No means no. Yeah, come at me, bitch. Åh, småttingarna var det som gick in i den innan. What? Oh, fuck. Bomben är längst ner till höger, andra hållet. Andra sidan. Jag är död. Turtle. Den är... Pain death. Oh shit, jag kommer till hinna. Åh, jag hann!
Oh my god, jag hantar den. Gah! Holy shit. Fattar du vad nära jag inte tog den bomben? Jo, bra jobbat. Och delete. Puff! Nej. Haha, noob. Jag tror min freeze gick av, alltså försvann. Oh my god, jag älskar dubbelkrit. Bonk. Nej, men vad är det någonstans? Whatever. Jag åt. Den gör svin ut. Jag märkte det. Ja. Vad var det man skulle interrupta på den här helst? Lingering. Get deleted. Men hon gör ingen damage. Bollarna. Hoppade hon ner i vattnet? Japp. Den här tanken är ju samma IO som mig. Ja, då är jag lurus alltså. Ja. Han har 5 mer IO än vad jag har.
Aha, då är han mycket bättre än dig alltså, okej. Ja. Glacial Spike och Frozen Orb. Liten fördel. Jag hör inte bullshit så. Hello Austin Star. Hope everything is fine with you, buddy. Austin Star. Wait a second, Austin Star, Austin. Isn't that the capital of Texas? Are you from Texas? Oh, please tell me you're from Texas. I love Texas. I would like to live there someday. Whoops. This is a what? Gjorde jag något fel nu eller? Nej, hon är bonstrad. Did you just assume his gender? Yep. Kolla nu. Oh, bonk. Det där var nästan 10%. Fan har en diskpest. Märkte du inte det för nu? Märkte du inte för nu? Nej. Jag tror det var en hole. Alltså. Ja, lite grann. Men bara lite. Ja. Locken gör ju i alla fall rätt ifrån sig så det. Ja, jag har inte märkt någonting. Lol, han har 300 i score. 300.
Jaja. Det är i alla fall mer än 0. Det är mer än 299. Ja. Men det är ju fett bra ifrån, så jag får ha så lite spår ändå. Jag klagar inte. Nej, det gör du säkert. Innerst inne vill du bara skälla ut den jäveln. Ja. Jag vill skälla ut den här hunter som aldrig interrupter. Det får du göra sen. Den här warlocken har inte interruptat alls under hela den här instansen nu, så... Den warlock dock. De kan väl. Jag vet att de kan, men... Warlock har free pass. Så du vill dela in oss i ett klassamhälle just nu så att den ena klassen är bättre än den andra? Yep. Och du ska vara en sosse. Yep. Jag tar allt ihop. Ja ja. Gör det klack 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 slash klack. Fan vad lite damage det gjorde. What? Jävla... träd. Jag hade ett träd vägen så jag såg inte bananen. Det är ju där bananen växer, herregud. Mhm. Atatata! Varför fick jag aggro på dem? För att han vet att du är så ful. Du är så ful, så ful. Kan ingen gömma dig. Aldrig har jag klagat så här. Ja, Björn och Rosens dröm. Han använder sina portaler aktivt, det gillar jag. Mm. Ja, men jag har faktiskt inte sett några som helst problem med den här warlocken. Alltså hade det inte varit för att jag hade reagerat lite på hans damage, jag hade inte ens reagerat på att han var låglevlad. Mm. Eller låggearad. Och scorad. Och att han heter Damage Smile. Ja. Tanken. Jag gjorde väl rätt för att man ska ställa sig så nära dem som möjligt när man får det. Jag ställer mig på dem. Ah, nu dog den där jävla noblocken. Nej. Heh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 
faila så borde det gå. Var det inte de som krävde 2,2? Kommer det ihåg? Kom dig. I refuse. Hide like the... So we found him. Destroy him. You got both of us on that mic? Han fullar posten och så kommer trashet hit. Ja, det var det jag menade. Det var det jag menade. Det måste nästan vara det bästa kombon du kan ha där ute. En diskpest och en DK. Oh. Se om jag kan pusha mig hela vägen ner direkt. Kom igen, öppna då!
så får man ner den första, alltså fan vad de går ner snabbt de andra alltså. Mhm. Jag gillar den här locken. Han är fett chill. Så fort tanken hoppar över poppar till warp. Nice! Nice! Yes! Den är vi wipar. Om vi gör det så kommer jag att döda dig. Yeah! Alltså din spike, du hade 280k, var det den där kritten du fick? Ja! Åh, fy fan! Jag ska glömma hela dungeons damage, 48,6% glacial spike!